Sven. Tranås ägd är hon, Platinum Shine. Grattis Åke. Tack. En riktigt toppstämmad med, vad har du för förhoppningar på henne framöver här? Ja, jag tror hon kommer vinna fler lopp. Det kan man ju säga efter dagens insats och även innan. Men hur pass bra tror du? Ja, det är ju svårt att säga, men det känns som en riktigt bra häst faktiskt. Har ni gjort bra lopp varje gång för oss då? Såg du på dagens uppgift, det är ganska fort första fem, då såg det inte ut som du körde någonting ändå. Nej, satt bara upp det lite grann. Hon känner sig jättefin. Resten av dagen? Resten av dagen, Verisover till att börja med. Jag tyckte hon värmde bra, har du några segerförhoppningar? Ja, det är ett tag sedan jag startade, då kanske Smotbror lite bättre chans. God tur. Tack. Åke Svanstedt vinner den andra V65-avdelningen Waterjet-loppet.